lips, her pale face, breathing in the snowflakes, burn lungs of taste. Lights gone, they sing, struggling to pay the rent, long nights, strange men. And they say she's seen the class city, stuck in her daydream, been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life go free to us. Here we just another copper head, gone mad for a couple grams. We don't wanna go outside tonight. In a pine, she flies to the motherland, says love to another man. Thomas Göra, The A-Team. Varsågod, ja, Anders. Thomas Lundell. Det var inte mycket till underhållande show här. Det måste jag ju säga. Det var nästan roligare att se en ordningsman rulla hatt eller någonting. Yes. Men å andra sidan så är det så att du har en sorgsenhet och en vemod i din röst som berör mig jättemycket. Men vissa ställen är du sur och du berör du inte. Så om du kan hålla dig i fortsättning och försöka tänka på att sjunga mer i pitch, då har du en homerun. Sorry. Jag ska försöka. Thomas, jag har gillat det hela tiden. Du är stilig, trevlig att titta på, proffsig alltihopa och du sjunger skitsnyggt. Men du har valt en Ed Sheeran-låt och då tänker man så här, en skitig modern indie-popstjärna som kan stå på Ullevi. Och det här var ju mycket mera frikyrkan i Ludvika än någonting annat. Begravningsentreprenör är en bra story, men det är ingenting du ska ta med upp på scenen. Okej. Okay. Nej, det krävs mycket mer där. Du måste sätta igång och underhålla publiken, och det gör du inte med det här framträdandet. Jag har inte sett på några avsnitt av Idol, för jag ville vara helt liksom öppen för vad som skulle komma och ske här, så jag har ingen bild av dig. Jag tänker att du begår med en väldigt, väldigt fin och vacker röst, och du sjunger bra. Det var som Anders sa, du var lite svajig i början, du tog igen det sen. Jag tycker inte att du riktigt lyser ut genom rutan, och för att ta en billig poäng på det här, så är det från att du ska begrava tanken på solokarriär och faktiskt gå med i ett band. Okej, Thomas, du får ganska hårda mot dig. Ja, men det tar jag till mig. Det tar jag till dig, okej. Okay. Solo eller band? Jag har ett band också, men det här är solo som gäller nu, och jag hoppas att jag lyckades övertyga svenska folket. Du, om du nu skulle gå vidare, har du tagit ledigt hemma då? För jag vet att du jobbar med din mamma och pappa då på begravningsbyrån. Ja, precis. Har du tagit ledigt? Ja, det har jag gjort. Ja, har han fått ledigt? Ja, hade du tur. Himla röta hade du. De sa ja, vilken tur. Då kan ni rösta om ni vill på Thomas. Stort lycka till ikväll. Tack.